God morgon hörni, hoppas allt riktigt fint med er. Idag är det riktigt spontant alltså. Men vi är i Vegas idag. Vi är borta i Las Vegas. Och jag har bestämt mig för att stanna här alltså. Vi är nere här för Las Vegas för ett event. Så att vi var borta med Forza och så här, körde racingbilar på bana, hade det asnice. Men det var bara under en dag. Så att egentligen så ska jag åka hem nu idag. Men jag snackade med Xbox och bara, hörni, hittar ni omboka min resa till typ så här nästa vecka? Och bara, ja, visst det kan vi. Så att, ja, det jag gjorde då var att jag drog ner i morse när jag vaknade till hotellet. Och bara, tja, har ni något hotellrum eller? För så här, jag kommer vara här typ 5 dagar till. Och de bara, ja, det har vi. Det blir 10 000 kronor dock. Så att, ja, det var kul. Men vi har ett hotellrum som vi ska byta till. Och vi är i Vegas. Så att jag har ringt runt lite och kollat lite. Jag tänker att vi ska skaffa en bil. Jag tänker att det är vad jag har planerat. Jag vet inte. Vi är i Las Vegas, det är jättespontant. Vi ska dra till det nya hotellrummet med en gång i alla fall. Just det, jag har ju bara kläder för idag. Jag har ju inga kläder för imorgon alltså. Att vi behöver lösa grejer i den här videon hörni. Okej, nästa hotellrum. Låt oss, jag har inte tjurkikat än. Vi är, oh my god, det är typ exakt likadant. Vi är dock flera våningar upp, vi är på högsta våningen nu. Det här var liksom vad de hade kvar så att, åh vad nice. Alltså vi är i Vegas. Skojar du? Det här är så nice. Det här är fan vad jag gillar livet just nu när man är. Men jag har fått tag på en bil åt oss. Imorgon klockan 8 så ska vi ta bort till flygplatsen och hämta en Mustang nerkabbad. Alltså jag har tvungen att ringa så mycket för att få tag på den. Jag vill inte ha någon sån här. Alltså det är jättemånga som bara, en BMW Z4 eller alltså. Nej, det ska vara en Mustang. Det ska vara amerikans liksom. Så att det kommer bli asnice. Men jag tänker, vi ska dra ner till poolen. För vi hämtar bilen imorgon. Så att idag så kan vi bara chilla lite, hänga här på strippen. Så jag tänker, vi drar ner till poolen. Men jag behöver badbyxor och jag behöver kläder. Jag har inga kläder, jag hade ju tänkt åka hem idag. Så jag ska smälla på mig solkräm för det är typ 40 grader ute idag. Och sen så drar vi ner till, ja men till strippen. Så ta en promenad dit. Typ 10 minuter sedan jag lämnade hotellet. Eller bara på att gå på den här gatan här för att komma in till Las Vegas-strippen. Alltså legit, 2 minuter efter förra klippet. Jag vet inte vart jag har hamnat. Men kolla det här! Alltså vad fan är det här för något? Las Vegas är så skum stad. Det här är verkligen 1 minut utanför där vi var nyss. Jag gick bara genom en dörr och sen är jag här. Jag är ute och kollar skor här. Alltså det är så nice utbud här i USA. Jag tycker alla svenska butiker har så tråkiga grejer. Här är de så här skit man aldrig har sett förut. Typ här på NMD som är knallgrön, asclean. Vi har alla skor här. Och du säger bra storlekar också. Jag brukar alltid ha problem i Sverige att hitta storlekar i 47-48. Samma här har de allt. Jag vet inte. Alltså, 200 spänn från de här. Det är typ OM-pris fast jag får på Nike. I don't know, det är solid. Jag tror jag kör de här, så det blir bra. Jag har en Corvette på ingång. Det ser sjukt nice ut med en Corvette på strippen alltså. Jag gillar den här scenen. Det jag inte gillar dock är det här då. Jag vet inte om ni ser, men de håller på. Alltså de bygger ju upp hela F1 här. Så att det är totalt kaos i hela Vegas. Så att man bommat igen där, asna istället. Det är värsta sjuka poolen och allting här. Men det går knappt att se det tyvärr. Det kommer bli så nice att kolla på Formula 1-racet efter liksom man varit här i Vegas och så där. Man vet vilka gator de kör på. Nej, jag är så taggad alltså på det racet. All right, det är dags för taktiksnack alltså. Klockan är 7. Det blir mörkt så snabbt här. Och jag är ute och promenerar. Jag tänkte att vi ska dra och käka In-N-Out alltså. Men jag vet inte. Det börjar kännas lite sketchy alltså. För In-N-Out ligger rakt mot den där Stratosphere där borta. Vilket ser ut att vara fett nära. Men det är typ så här halvtimmes promenad dit. Och sen typ en kvart till. Så jag funderar på om vi ska köra en Donken idag alltså. Jag vill testa Donken i USA. Är det annorlunda eller är det exakt som i Sverige? Jag tänker att vi kör en Big Mac eller något. Alltså något så här basic ni vet som man har käkat i Sverige. Låt oss se hur Donken är alltså. Jag beställde precis. Och en grej som var fett skumt i att det fanns typ 4 burgare. Alltså de hade så få burgare. Big Mac var typ den som fanns liksom så här QP. Så det är helt annorlunda från Sverige på den fronten. Ser typ likadant ut. Pommesen 10 gånger så stor. Kolan. Sjukt annorlunda förpackning. Jag kan nog vara den fattigaste cheeseburgaren sett i mitt liv. Också får man all ketchup i den här förpackningen så det suger. Nu börjar med Big Macen alltså. Den ser nice ut, ska inte ljuga. Den var typ bättre än Sverige. Jo, det var skillnad på Big Macen. Alltså, jag vet inte varför det smakar med. Man har säkert så mycket mer kemikalier i maten, men det är skillnad alltså. Allting förutom smaken är mycket sämre än Sverige. Sverige är mycket bättre än Amerika på det här. Med typ så här gratis ketchup och beställningsmenyn och att det finns fler menyer, typ 2 stycken. Det fanns på riktigt typ 3 burgare att välja, vad det var helt sjukt.
Alltså den här utsikten måste gå och lägga sig. Det är så nice, bara se Las Vegas strippen där borta. Jag vet inte om man hör det, men de håller på att jobba på F1-banan där borta. Alltså, ni ser det kritvita ljuset. Det låter rätt så förjävligt. Klockan är typ så här 11:30, så att... jättekul, hörni. Ja, det är inte jättekul alltså. Men imorgon klockan 8, då ska vi upp. Då är det dags att hämta en... Vi ska hämta en Mustang. Och vi är i Vegas. Wow! Kolla nu alltså. Det är så soligt och nice. Det här är helt sjukt. Jag har precis tagit en Uber till typ 4 minuter från flygplatsen. Det här är, ser ut som en flygplats, men det är bara här man hyr bil alltså. Så folk tar liksom bussar hit för att hyra bil. Alla här är bara här för att hyra bil. Det ser verkligen ut som en flygplats alltså. Det ser bara rental cars på alla bussar står det. Kolla, så har de Sixth, Budget, Thrifty, Avis. Bara massa biluthyrningar. Alltså det här stället är galet. Här har alla hyrbilar. Ni ser bara massa BMW Z4 och massa 3-serier. Sen Mustang. Här är någon till BMW, en 4-serie va? Jag tror att det här är vår. Jag är inte säker. Jo, 207. Visst är det? Okej, hur funkar binicken? Jadå! Ej, vad sjukt! Alltså det här är amerikanska drömmen, mina vänner. Första gången jag sitter i en Mustang alltså. Ja, det är... Det är inte den sjukaste hit att göra alltså. Kan vi lägga nycklarna där i? Åh, det är automat. Om jag ska vara ärlig, jag chansar på att det är en automat V6. Jag tror det alltså. Jag tror vi är redo alltså. Jag har kopplat telefon, jag har ryggen ligger här bak nu. Vi måste komma ihåg med det här också, är att jag har ingen aning vad vi ska göra. Alltså jag skulle egentligen vara hemma i Sverige nu, så att så här, det här är bara sjukt bonus. Okej, låt oss se nu då. Ifall det är en V8, då borde hela bilen börja skaka nu. Nej, det där känns mesigt, det där är nog V6. Om ni ser mig lämna ett car meet i den här bilen, alltså spring för livet. Jag tror här står exit va? Ja, nej det här, man hör att det här är inte V8 alltså. Det känns väldigt V6-igt. Alltså fattar ni att vi kör Mustang i Las Vegas, mina vänner? Det här är så nice, varför är jag så glad för? Jag tror inte ni hittar någon som älskar bilar mer än mig alltså. Jag älskar bilar alla former, det spelar ingen roll om det är ett bilspel, om det är verkligheten eller om det är, alltså, för en jävla Hot Wheel liksom. Jag tycker om bilar alltså. Så värt att stanna alltså, så värt att stanna. Det är skitfult också, bilarna här är inte gula blinkers. Ser du att de har så här röda blinkers? Det är, jag vet inte, jag tycker det är vidrigt helt ärligt. Alltså jag har ingen aning vart det är mina vänner. Jag bara kör, helt ärligt, jag bara kör och det är allt jag vill göra. Oj, kolla vi har sådana här riktiga amerikanska ställen, Subway och allt möjligt. Åh, det är så nice, ska jag ligga i högerfil här eller? Jag tror det. Jag är inne i något sådär bostadsområde för jag håller på att vända. Alltså det är bara moddade bilar överallt. Här från Cadillac här, en 350Z i gult. Den var nice, jag gillar den där alltså. Det ser ut som Walter White bor här. Det är en riktig Breaking Bad-stad alltså. Det är bara, Subway ligger 2 minuter eller 1 sekund ditåt. Jag ska bara in här för att vända alltså. Får se vad svängraden på den här mussen är då. Jo men det här är... som en lastbil, skojar du? Nej men vi har en Subway här alltså, vi tar och käkar där och... Ja, det måste papegojor eller sånt där. Är det en parakit eller? Wow! Is that budgies? What's making the noise? Is it parrots? I don't speak English. Oh, the... Swedish, Sweden. Swedish? Yeah, Sweden. Nice. Det är jättemycket hemlös folk alltså. Jag har inte gjort det i mina videos. Men alltså typ så många gånger har jag gått på strippen. Jag kan säga att kanske 15 pers alltså, under de här 3 dagarna jag varit här som bara ligger typ så här halvnakna, helt utslagna på så här olika ställen på strippen alltså, i Las Vegas. Samma sak igår när jag var på Donken och käkade så satt det liksom en så här halvnaken man och sov där. Alltså det är verkligen vad ni gör i livet alltså. Håll er borta från droger, man vill inte hamna sådär liksom. Men det är riktigt sorgligt att se alltså. Det är, jag vet inte vad man ska göra. Alltså så här, har man pengar på sig så jag brukar alltid ge det, speciellt i Sverige också, så brukar jag alltid ha typ så en 100 eller en 200 i fickan som man kan ge liksom. Ja, det är bara sorgligt liksom. Jag önskar det fanns bättre system och sånt på plats som kunde hjälpa till med folk som har hamnat så där snett liksom. Både i Sverige och i USA. I USA känns det lite som att det, man hamnar lätt utanför här tyvärr alltså. En sak som jag märkt med USA är att typ alla butiker bara ligger i sån här typ center. Alltså ni ser, det är bara liksom ett center och så ligger det bara typ 20 stycken butiker i såna här små hus här. Små baracker liksom. Och så ligger de typ längs vägen, här är en biltvätt och typ så här, där borta är en frisör och... Här har vi för att ska göra naglarna eller köpa donuts eller typ som jag ska gå på Subway nu. Det är väldigt annorlunda alltså. Vi är inte alls så här. Vi börjar få lite mer sånt här i Sverige. Men alltså så här, infrastrukturen är helt annorlunda i det här landet. Helt annorlunda. Jag vet inte hur man ska klara sig utan bil. Alltså hur ska man ta sig ut hit utan bil liksom? Alltså det är inte roligt som man kan käka. Men det känns väldigt amerikanskt i USA alltså. Så
på det sättet jag köper det. De har inga uteserveringar dock. Det är jättetråkigt. Det är ingen nice att sitta inne så här. Okej, det var riktigt sjukt här. Det är så stort. Ni ser allt det här. Mycket så här dyra gamla grejer också. Vissa av de här grejerna går för flera tusen liksom. Här har de Iron Man. Vad kostar han? 10 000 spänn för honom. Okej, bra pris. Man kan få en Annabelle-docka för 5 000 spänn. Alltså inte ens gratis hade jag velat ha den där. Ej, det här är ju gamla. Det här är ju från typ när jag var liten. När de här är från 2000. Ja, jag är född 97 så det här är liksom från min barndom. Vad nice. Okej, här är det nya där nere. Alltså jag är en sucker för såna här Fast and Furious-bilar. Vad har vi? Vi har Dom's Charger. Okej. Vi har Supran, vi har Mona Lisa. Okej, de här var ju nice. Har de så här två packar? De här är vi inte i Sverige alltså. De har så mycket olika så här arkadgrejer också. Här hittade jag, de har någon så här Fast and Furious. Ja, det här är någon gammal grej alltså. Nu kollar de, står det att ta kort alltså. Jag tänkte spela Fast and Furious grejer men man behöver ha någon så här kort och grejer för den så vi skippar den. Dock, den här då, vi får se att alltså, jag kommer bli av med mina, jag tog ut 1000 spänn här. Jag kommer bli av med dem på en sekund. Men jag tror man ska trycka på knappen när den är där. Alltså vi får se hur det här går. Jag vill vinna, vart är den? Matrix. Matrix vill jag ha, min favoritfilm typ genom tiden alltså. Är vi redo? Matrix. Kom igen. Kom igen. Nej. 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 Jag vet inte om det går att vara bra på det här eller om det bara är som all gambling. Alltså att det är maskiner som avgör om man vinner. Så är det med alla klamers och sånt. Det är maskiner som avgör alltså. Nej, det där känns ju inte bra. Jag tror jag tryckte alldeles för tidigt. Jag tror inte på det här. Jag tryckte alldeles för... $1 kvar så blir det av med 50 spänn på 10 sekunder. Alltså den här filmen är typ världen 20 som är det värsta. Oh my god! Vad är det? Skojar du? Eller? Visst gjorde jag det? Nej, det blinkar på min sista peng! Kommer den åka ner eller? Är det sant? Nej! Ej, vad sjukt! Alltså, skojar inte, jag ville aldrig... Jadå! På riktigt, det här är min favoritfilm genom tiderna alltså. Matrix, det är liksom... Det är min film det här. Ej, vad nice! Walmart! Jag vet inte ens veta vad den här kostade i butik alltså. Det blev lite shopping ändå alltså. Det här, vi har problem. Men alltså fett, det var inte så mycket sällsynta grejer där inne. Allting förutom typ Volvo är sällsynt. Så att det var, men det är soft, riktigt soft. Ska ta och kabba ner och sen så rör vi oss mot Hoover Dam alltså. Fan, jag skulle kunna vänja mig med det här livet. Bara glida runt och, jag vet inte vad jag gör. Jag bara kör runt och bara njuter. Det är så soft. Okej, han sa för att kabba ner så ska man snurra den här och dra den till vänster. Och sen knappen här där. Funkar det? Oj, nu händer grejer här. Jag bara tryckte en gång, ska jag hålla in den där? Jadå! Oj, ja, där flöjde den på sin väg. Åh, skojar du vad nice. Ja, nu lever vi livet alltså. Nedkabbad Mustang, vilket val jag har gjort. Det här var bra. Jag kör SP 50 runt om då, för det är typ 40 grader och vi är öken. Så jag behöver nog fylla på det snart. Men kolla vad nice, här är liksom passagerare, eller förarsätet. Och sen så bara ser ni det här, man ser så mycket. Nej, jag gillar det här, alltså det här känns väldigt amerikanskt. Det stod Scenic Overlook 1000 meter, eller 1000 feet. Ursäkta? Ursäkta, okej, jag ska inte bli påkörd här då. Man ska egentligen stå där bak, men jag ville... Oh my god, bro! Vad fan? Shit, bilen skrämmer mig. Kolla! Vad? Det där är vatten, alltså. Det där är Lake Mead. Det är där alla lasvegianer får sitt vatten ifrån, alltså. Det är tydligen jättetort i år. Wow, vad det här är fint, bro! Det är så vackert ju! Och vi har en jävla Mustang med den här utsikten. Nej, det här är bra. Jag tror inte man ser på mitt hår hur mycket det blåser. Men jag lovar, det blåser mycket. Det blåser skitmycket. Hej BMW boys alltså. Vi är snart framme vid Hoover Dam. Jag tror vi bara ska runt kröken här. Typ en kvart till kanske. Den där bilen alltså, den är nice. Jag gillar den. Det är en bra nedkabbad bil alltså. Man ska ha amerikansk om man ska köra. Oh shit, det ser ju fan ut som ett tv-spel där. Ej, det här ser ju ut som The Crew Motor för ett stamdel eller något alltså. Det här är ju Forza Horizon 1. Det här är Forza Horizon 1. Fy fan vad nice. Fy fan vad nice alltså. Alltså de här vägarna. Ja, alltså jag är på väg till Hoover Dam bro. Det
här. Wow, vad mäktigt det här är. Det är som jag är med i bilarfilmen. Alltså. Om ni har sett den, då vet ni exakt hur det är. Security checkpoint ahead. K-9 unit, nej men vad fan. Nu är det kört för svenskarna. Alltså. Har de K9 doggies här, då är det... Wow, men skit i dem. Kolla vad fint det är. Oj, oj, oj. Vart är jag? Vart har jag hamnat? Redan ni eller? Ser ni hur sjukt det här ser ut alltså? Jag bara glider en Mustang nedkabbat. Wow. Oh, jag kör vitt den här. Jag har dålig kontroll på den här bilen. Jag är helt chockad alltså. Kolla. Wow, vad fint. Och det här är typ på riktigt 20 minuter från Vegas. Alltså. Det var inte ens långt att köra hit. Vägen hit var jättenice. Men alltså, vad fan. Jag pallar. Det här är för mycket alltså. Kolla, vi har Welcome to Hoover Dam. Det är värsta checkpointen för att komma igenom här alltså. Kom ut en jättegullig mexikansk tant och bara hallå, hallå, har du några liksom vapen eller bomber på dig? Jag bara nej. Hon bara okej, välkommen förbi. Så himla konstigt. Så bara, det var det som var security checkpoint. Jag är inte så säker på hur man gör, men jag har parkerat Mustangen här. Och så, jag ser att det går människor där borta. Jag är lite nervös alltså, jag vet inte vad jag väntar mig. Jag bara går här. Det är väldigt fint ditåt, och kolla det är bilväg som går här. Är jag på rätt väg? Är det här Hoover Dam eller? Jävlar vad det blåser, jag vet inte om du hör mig. Jag tror jag ser det där nere. Okej, jag ser en liten del. Wow, kolla vad sjukt det är. Wow, kolla alltså. Skojar du? Det där är, vilket dropp det där är. Tänk alla gånger man kört det där i The Crew alltså. The Crew 2 när man droppat ner där. Då. Vad sjukt, jag känner ju igen mig. Alltså. Men det här, jag vet inte om man fattar på kameran hur mäktigt det här är. Tänk att jag bodde 3 år i Dalarna liksom. Jag är inte van vid sånt här sjukt. Kolla, jag går här okej. Okay? Så kollar man ner till vänster. Alltså, wow, vad sjukt det där är. Alltså det här är ju bakgrundsbild liksom. Vad fint det här är, mina vänner. Tänk att vi tittar på det här just nu. Det känns helt overkligt. Det här är turistmål utan dess lika. Det här måste man se. Det är så mycket. Jag hoppas det är lika fett som på kamera som det är i verkligheten. Det är jättefint i verkligheten alltså. Jag tänker att vi egentligen inte skulle vara här alltså. Egentligen så skulle vi vara... Vi skulle vara hemma i Stockholm vid det här laget alltså. Det är gott nog med tid för att ta sig hem. Alltså jag är inte någon som är rädd för höjder. Men fan, det här är lite obehagligt alltså. När bilar åker förbi så skakar det på hela bron. Och speciellt när man lutar sig på den här. Alltså jag får verkligen svindel när jag tittar ner. Det är högt. Det är sjukt högt. Jag står på en bro. Helt ensam i ett land där jag inte känner någon alltså. Jag är långt hemifrån alltså. Jag är långt hemifrån. Kom precis ut ur dammen. Det är helt kolsvart. Jag ska till bilen, men jag vet inte, fanns någon polisbil där med lampor på? Det ser väldigt coolt ut på kameran, men min Mustang står där till vänster. Jag vet inte fan. Får se ifall allt är lugnt. Red Hot Chili Peppers på vägen hem. Vi ska dra till In-N-Out tänker jag. Det ska vara en av världens bästa burgare, så vi måste testa det. Oh my god, jag skäms. Åh nej, jag skäms. Vad pinsamt. Skojar du? Polisen var kvar för min skull. Nej. Åh, det var därför han satt där. För jag var ju sista bilen ut och de låser ner hela Hoover Dam. Säkert typ vid 7 eller något. Åh, så att han satt bara och väntade på mig. Nej, vad pinsamt. Jag vet inte om man ser den där bak, för han stänger igen bommarna. Så att så fort jag körde ut därifrån så följde han efter mig. Nej, men vad fan. Alltså, det här är så nice. Jag är helt ensam på vägarna. Jag är här vid Hoover Dam. Jag kör med stangen. Det bara ligger och bara trycker på de här vägarna. Alltså. Den här bilen, den är inte jättesnabb. Men den är nice ändå. Alltså. Den är nice ändå. Woo! På väg till In-N-Out, men jag såg att det var en Walmart längs vägen, så jag bara tvärnit och svängde in. Och helt ärligt, jag vet inte ifall det bara är så här en jättestor matbutik eller ifall det är någonting nice. Men jag känner att vi måste kolla in det, jag är fett nyfiken. Någon gång måste man ha varit på en Walmart liksom. Alltså det här är nog den sjukaste jag har sett i mitt liv. Alltså jag vet inte om det ser ut som att jag är på typ en dödsstjärna. Det är bara så här 1 miljon stormtroopers, jag typ ser inte slutet på det. Det här är så stort! Nej, det är så mycket här. Det här är en hel köttsektion. Här, kolla, här är ju stickers och grejer. Reese's. Jag vet inte, alltså ingenting av det här lockar mig. För att det känns... Cookie dough Twix. Ja, men den tar vi. Men det känns som att resten bara är liksom... Det finns i Sverige, alltså. M&M's, Snickers, Milky Way. Alltså det mesta finns i Sverige. Till och med så här Reese's. Sådana här finns typ överallt. Så det är inget kul. Eller så bara jag som blir gammal och bara tröttnar på godis. Kanske det också. Alltså deras glasshylla är sjuk. De har alltid fått Oreo sandwiches, M&M's, såna här Reese-glassar. Jag vet inte hur den här hade funkat i Sverige. Alltså är det Fatboy-glassen? Ifall det fanns glass i Sverige som heter Fatboy som det står Go Big or Go Hungry på. Nej, jag tror inte Sverige hade överlevt det. Alltså, det hade inte varit toppen. Hade inte.
Alltså det, jag fattar inte hur stort det är. The European mind can't comprehend alltså. Helt ärligt, hade jag haft plats eller hade jag bott i USA, alltså jag hade köpt en sån här. Det här är en riktig morrisk grej alltså. Jag har kommit till kakhylla nu alltså. Och det är inte en hylla utan det är en hel gång med allting alltså. Favoriten här dock, familjepack 16 bitar av Ding Dong. Hur sjukt det där är alltså. Eller Zingers. Eller Kazorms. Vad fan är det för dag? Det här, alltså det är en hel hylla liksom. Jag har inte kommit någonstans i butiken, kolla hur stort det är. Alltså jag kommer aldrig komma ut i den här butiken. Det här är bara chipshyllan. Alltså jag är helt fascinerad. USA är helt annan nivå. Alltså kolla, det är liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rader. Hela vägen bort. De har verkligen allting här. De har dammsugare på den här sidan, fiskespön på den sidan, campinggrejer här. Alltså tänk er allting, så har de det. Walmart var sjukaste butiken någon svart inne i. Jag köpte på mig så mycket så här USA-godis och sådana grejer. Låt oss... Ja men fan, jag tycker om att leva den här bilen. Den är väldigt lätt att leva med för att vara ärlig. Precis här till höger har vi Vegas. Ni ser strippen är där. Och sen till vänster, ser ni skylten eller? Jag vet inte om man ser In-N-Out Burger-skylt. Riktigt retro-stil. As nice! Alltså det här är lovande. Den kostade jättebilligt. Billigare än Donken, vilket är sjukt. Bara början kostar typ 35 spänn och sen totalt blir det typ 80 kronor någonting. Vi har Mustangen i bakgrunden, vi har Las Vegas Strip där borta, ni ser Luxor och allting. Ni ser den här pyramiden som bara lyser där, det ser helt sjukt ut. Än så länge all upplevelse varit bra. Bra pris, bra känsla på restaurangen, nice, snabbt allting. Okej, låt oss se, fortsätt och grann. Lite torr i början. Sen kom det. Den smakar väldigt klassiskt. Den är väldigt klassisk. Tänk typ såhär burgare för 10 år sedan, 15 år sedan. Det är för snabbmatsburgare, det här var riktigt schysst alltså. Nej, jag bara, okej, det levde upp till hypen, det gjorde jag. Thomas sen, också tumme på dem. Nej, vad glad jag blev, vad nice alltså. Det är bra. Nej, vad nice att bara käka såhär god burgare, sitta ute på Mustangen, Las Vegas där borta. Nej, vilken dröm alltså, vilken bra dag det här är. Jag är på väg hem från In-N-Out Burger, men jag tog bara en liten tur genom Vegas. Alltså, vi är ändå nedkabbad Mustang, så att om jag inte hade kört strippen hade varit dumt. Kolla vad fint det är! Kolla där borta! Det är så nice! Kolla vad nice det här ser ut! Det är så drömmigt alltså, jag älskar det! Fan vad gött Vegas är! Enklare hemma på hotellrummet alltså, jag är så trött. Det har varit så, alltså det är så galna dagar, så mycket man gör och ser och bara upplever. Och alltså så här, Vegas, det är sjukt stad att uppleva. Det är så mycket saker som händer på samma gång alltså. Men hörni, jag mår jättebra, jag har haft en jättenice dag och uppskattar att ni har kollat. Vi syns och hörs för, ja men för del 3 alltså. Det blir imorgon. Godnatt på er.